Daisy. Yeah. Oj, vad var det som skedde där? Whoopsie Daisy, vem kommer här? Yeah. Den chicksa mina följer är liten för stillen och svär. Experiment nummer 600. Sex bombar fäller, du hör det tunde. Stjärna payment från I6. Ta på Call me OL i dritbäst. Runt och runt det går. Bussen rullar fint och fyller upp kära med good vibes. Sån och öl och sprit och så slipper. Yeah.